Idag ska vi spela laserspelet Laser Mad. Ja, det är ett roligt laserspel. Ja, vi ska också visa lite av funktionerna med spelet. Man får alltså med två olika pistoler. Här kan du visa. Konstig halvgrej. Och så med de här två pistolerna så kan du sätta på. Ser ni, då kan man göra sådär. Och så sätter man bara på det här. Så blir det typ som en förlängare. Och så kan man göra, alltså man kan mixa vapen med varandra ungefär. Nu kan man skjuta längre. Skjuta längre. Bland annat. Jag tycker det här säkert. Hur gör man då? Sakerna som man har på sig här, det är till för att det är det man skjuter på. Dexter. Det är det man skjuter på, så det här är alltså liven. Om jag släpper på nu. Det ser man. Fem liv är det. Jag tror och, eller ja, kanske mer. Men det beror på vad man har för saker. För då blir det mer så här skada. Prova skjuta särskilt så får vi höra när Maximilians blir träffad. Okej, jag måste bara... Nej, men det behöver inte... Men jag är ju också. Jag stängde av dem. Så där låter det. Så är det en träff. Ja. Roligt. Ja. När man reloadar. Så gör man sådär. Didi. Ja, det är rätt roligt. Och nu har Xerxes byggt på alla förlängningar. Då blir den sådär. Och så kan man säkert köpa mer av dem här också. Okej, ska vi köra? Ja, då kör vi. Okej. Jag vinner inte för att jag är bäst. Okej.